Ja, då kommer här en film som handlar om grammatik. Lite grunder för oss som behöver repetera. Det är ju så här att grammatik är otroligt spännande. Och somliga inser det ganska snart. Och andra, till exempel sådana som jag, tar det ganska lång tid för. Jag ska erkänna att när jag läste till lärare för 30 år sedan tyckte jag att grammatiken var jättetråkig. Men det berodde kanske på att jag inte hade stött på sådana fantastiska förkunnare av grammatikens värde som till exempel Thomas Riad som sitter i Svenska Akademin sedan ett par år. Eller läraren Sara Lövenstam som har kommit med en underbar bok som heter Grejen med verb. Om man är absolut ointresserad av grammatik, då ska man läsa den här, för sen är man intresserad av grammatik. Alltså, grammatik, det är ju någonting som är väldigt viktigt för oss som vill ta makt över vårt språk. Vi vet att språk betyder makt på olika sätt. Och den som kan ta makt över sitt språk har väldigt mycket att vinna. Men för att kunna ta makt över språket, för att kunna förstå sig på och utveckla och utmana sin språkliga förmåga, så måste man ju kunna se sitt språk lite utifrån. Man måste kunna tala om sitt språk, ha ett ordbruk, ha ord för vad det är som händer och kunna förstå språket, hur det fungerar. Och det är ju här grammatiken är ett verktyg. Man behöver kunna en del grammatiska termer. Alltså grammatiken är ju liksom språket om språket. Eller ett av språken om språket. Och man behöver precisa termer. En del av de här termerna behöver du som går på gymnasiet redan kunna. Och jag tror att du kan många av dem. Fast jag kanske också tror att du har glömt en del. Och då kan det vara bra att få en sån här genomgång som repeterar. Och sen kan det ju finnas en del som är nya. Låt oss fundera på det. Ja, för först tänker jag att man kan ju fundera på det här med ord. Om vi tittar på ord, ungefär som man tänker på människor. Vad är det som är det viktigaste? Är det arvet, vårt DNA, eller är det vår miljö? Eller hör ihop? Ja, det gör väl det. Och det är lite som med ord också. Alltså man kan, om man vill, tänka att det finns ett arv, ett DNA, någonting som ord är i sig själva. Och det är det vi brukar tala om när vi tittar på orden som ordklasser. Då tittar vi på dem utifrån vad de är i sig själva. Men minst lika viktigt är det ju faktiskt vad ett ord är när det är i samspel med andra. Och då kommer miljön in. Ja, men om vi tänker oss olika miljöer så vet vi ju att saker och ting fungerar väldigt olika i olika miljöer. Eller till och med i samma miljö om det är en skog på sommaren eller på vintern. Eller på hösten på vintern eller på vintern som det här var. Och framförallt kanske man ska tänka på det här med språk ungefär som att orden faktiskt är med i ett spel. Ibland talar man om språkspel och att man kan ta olika roller i det här spelet. Och beroende på vilken position ordet får det olika betydelser. Och det är det här man skulle kunna säga att satsläran handlar om när man tittar på hur orden står i förhållande till varandra. Den här lilla filmen, den kommer att handla om ordklasser. Och om de ordklasser vi har. Ja, för du känner ju till en massa ordklasser. Jag tror att du till exempel när du tittar känner igen substantiv, adjektiv och verb. Du känner nog igen adverb också. Kanske inte particip. De här ordklasserna, som inte är alla ordklasser, de brukar man kalla för lexikala ordklasser. Eller orden är lexikala, så de har innehåll. Men tänk på lexikon så slår du ju upp saker när du vill veta vad det betyder. Det är betydelsebärande ord. Det betyder inte att de andra ordklasserna inte har stor betydelse, för det har de då verkligen. Men det här är ett sätt att säga, ja men de här fem då, de är lexikala ordklasser, eller lexikala ord då. Ja, substantiv, adjektiv och verb, det tänkte jag inte säga så mycket om. Men adverb. Adverb, ja just det. Ad betyder till och verb. Det är någonting som hör till verben alltså. Det roliga med adverb är att det är en väldigt brokig skara. Det är en heterogen samling ord som man inte på ett väldigt tydligt sätt kan avgränsa mot andra ordklasser. Utan det är egentligen mera vad de gör. Därför att de adverben, de beskriver olika slags omständigheter kan man säga. Och fungerar som bestämningar, alltså bestämmer, berättar mera om verb, adjektiv eller andra adverb. Och det de gör är att de svarar på såna här frågor som hur och när och hur ofta, hur länge, var, vart, i vilken utsträckning. Det är det som
adverben berättar om verb, adjektiv eller andra adverb. Ibland brukar man säga att man kan känna igen adverb om man funderar på om någonting är ett adverb eller ett adjektiv genom att adverben aldrig kongruensböjs efter sitt huvudord. Däremot kan vissa adverb kompareras precis som adjektiven. Nu blev det nya sådana där begrepp igen. Kommer du ihåg vad kongruensböjs betyder? Ja, kongruens, det handlar ju om det här att vi böjer ord till exempel. Eller det handlar om likhet egentligen, att det ska vara på samma sätt. Och då är det ju så att vi säger en gul bil, men vi säger ett gult hus. Och där är adjektivet gul. Det förändras beroende på om det är ett substantiv i en form eller i ett form som det bestämmer. En gul bil, ett gult hus. Komparation, det är jätteenkelt. Det betyder jämförelser. Och när man har adjektiv, som gul till exempel då, så säger man ju gul, gulare, gulast. Och det här kan man göra med adverb, också en del adverb i alla fall. Ja, men vad är ett adverb? Ja, här finns det en sats, jag har tagit den här från Wikipedia som exempelsats. Pelle gick nyligen till Lisa som ganska fort gömde sig. Och då är nyligen det adverb som talar om när Pelle gick. Det bestämmer, alltså det ger ytterligare förtydligande bestämning till gick, ett verb. Adverb, nyligen. Och fort, det är adverbet som säger hur Lisa gömde sig. Hon gömde sig fort. Ja, och det bestämmer ju, fort bestämmer alltså gömde då. Och sen är det lite kul, för ganska, det är det adverbet som säger hur fort Lisa gömde sig. Ganska är alltså ett adverb som bestämmer ett adverb, eller hur? Ja, så kan det se ut. Vi hade dem där. Substantiv, adjektiv, verb, adverb och så particip. Någon som har hört talas om particip? Ja, jag tror många av er tänker på en verbform som har med particip eller flera verbformer kanske. Particip är lite lustigt med därför att det är ett sånt här, en ordklass som betecknar ord som har bildats av verb men som böjs och används som adjektiv. Och nu är det så med particip att det är faktiskt inte alla som tycker att det här är en egen ordklass. Om man tittar i Nationalencyklopedin så säger man, oftast så säger man att det är verb. Fast det är det ju inte egentligen. Participen är ju inga verb eller funkar ju inte som verb. Och om man tittar i Svenska Akademins språklära, en ganska modern, när man är 10 år gammal, så säger den att participen hör till adjektiven. Men om man tittar i Svenska Akademins grammatik, ja, så placerar faktiskt grammatiken, participen i en alldeles egen ordklass. Och jag har sett många ställen på nätet, till exempel bland annat ett ställe där man kan träna på ordklasser som just använder Svenska Akademins sätt att förhålla sig. Så att, ja, men det tycker jag vi gör också då. Men vad då? Hur är det här då? Oj, nu kommer jag lite snabbt här. Det var det här med participen. Vi kommer återkomma till participen. Att de finns och vad de är för några. Ett exempel är, vad ska vi ta? Jag är en köttätande varelse. Det är, köttätande är faktiskt ett particip. Återkommer till det. Ja, vi var här med ordklasser. Det fanns, ni hörde, det är de där lexikala. Men det finns också sådana som är funktionsord. Och de känner ni igen, flera av dem tror jag. Räkneord. 1, 2, 3 eller första, andra, tredje. Det är ju en ordklass. Och pronomen, pronomen istället för substantiv. Det är de här han och hon och den och det och vi och oss och ja, alla de här. Sen har vi den otroligt besvärliga ordklassen prepositioner. De här små orden som anger lägen på olika sätt. Och som är jättesvåra att lära sig naturligtvis. Därför att det inte finns några ordentliga regler för dem. Och de har verkligen stor betydelse. Tänk till exempel, och det är inte självklart. Tänk till exempel sådär. En bok, man lägger en bok på bordet. Men jag lägger mig i sängen. Jag ligger i sängen och boken ligger på bordet. Det är väl konstigt. Man kan inte säga att en bok ligger i bordet. Det låter inte klok. Jag kan faktiskt ligga på sängen. Och det finns en liten betydelseskillnad i det. Ligga i sängen eller ligga på sängen. Är det överkastet av eller på? Ja, kanske.
Man kan tänka samma sak, alltså man säger att en bil står på vägen, det är ju en sak. Men om den står i vägen betyder det något helt annat. Prepositionerna är jätteviktiga och ganska svåra att hålla koll på. Sen har vi tre ordklasser som kanske är lite mer kluriga. Konjunktioner och subjunktioner, de har vi faktiskt pratat om. De har vi pratat om när vi har pratat om alla de här viktiga bindeorden. Vi har pratat om konnektiver, det vill säga alla de typerna av ord. Det är inte bara en ordklass utan alla typer av ordsammansättningar som binder ihop text och som är så viktig för att text ska fungera. Och konjunktioner och subjunktioner, det är två stycken ordklasser där den ena, konjunktioner, handlar om samordnande ord. Alltså ord som sätter ihop satser till exempel som och, eller som är lika mycket värda. Jag äter och jag badar på en gång, det är ju konstigt. Medan underordnade konjunktioner, det är de som kallas för subjunktioner. Och sub betyder ju under, det vet vi ju. Subjunktioner, det är sådana som sammanfogar satser där den ena är överordnad den andra, det vill säga den andra kan inte stå ensam egentligen. Och det är sådana som, eftersom, fast, om. Måste man förstå satslar också för att förstå det här med konjunktioner och subjunktioner. Vad jobbigt. Allt hör ihop. Men satslar tänkte jag faktiskt inte gå in på i den här filmen. Men det hör ihop. Och det är rätt spännande, jag lovar. Ja, det där var alltså de där subjunktionerna och konjunktionerna. Men determinerare då? Ja, när jag gick i skolan för väldigt länge sedan, då kallades det egentligen bara för artikel typ. Men determinerare, det är ju sådana, de bestämmer. Det är ganska bra ord för sådana här små viktiga ord som den eller det eller att eller vad det nu kan vara. Sådana här små ord som behövs för att peka på olika saker i sammanhang. Om man vill träna på det här med ordklasser och känner att, för att det här är ord och alltså termerna måste man kunna och man måste också förstå vad de handlar om för att vi ska kunna jobba vidare med grammatiken. Då kan man gå till någonting som heter Lärka. Man kan träna själv. Jag har lagt upp en länk på bloggen där ni kan titta. Annars så hittar ni den här. Den finns på sprakbanken.gu.se och där kan man leta sig fram till Lärka och sen kommer man då till självstudierna om man söker sig lite fram. Men som sagt, på er blogg finns det en särskild en länk till det. Där kan man då öva ordklasser. Och om ni ser där så kan man kan markera vilka ordklasser man vill ha med. 11 stycken har de om man har alla de här som jag har gått igenom nu. Och sen kan man bestämma vad man vill ha för övning, om man vill ha enkel. Jag kan meddela att jag hade inte alla rätt på den enkla. Så jag ser med förskräckt ser jag på hur den medelsvåra är. Man kan också öva satsdelar. Lite bra att börja redan nu med det kanske. Ja, fast den kanske inte precis just nu. För nu är man väl jättetrött. Men trött på ett bra sätt. För grammatik. Alltså det är näring för hjärnan. Det blir spännande det här. Vi ses.